är det dags att måla om. Men avskyr du allt kladdande med färg och färgstänk? Tycker du att det är jobbigt att behöva tejpa alla lister och kanter innan det är dags att börja måla? Låt oss presentera Point & Paint, redskapet som gör måleriarbetet till en enkel match och hjälper att spara både tid, pengar, tålamod och färg. Med Point & Paint blir renoveringen precis så rolig och lätt som på inredningsprogrammen på TV. Eftersom redskapet är triangelformat kommer spetsen in i alla hörn, golvlister, skrymslen och vrår utan att behöva tejpa först. Och äntligen slipper du stå på ostadiga stegar. Sätt bara fast Point & Paint på ett skaft och du kan måla om taket på ett ögonblick. Så här enkelt är det. Häll upp färgen i färgtråget och rulla målarredskapet över den specialdesignade färgrullen i tråget. Nu är du redo att börja måla utan att spilla och stänka färg. Faktum är att Point & Paints målarpad rymmer 5 gånger mer färg än en roller och hela 8 gånger mer än en pensel. Med Point & Paint målar du såväl släta som skrovliga ytor. Dessutom är den så smart konstruerad att den inte droppar. Point & Paint har en list som löper längs med hela sidan. Listen ser till att färgen hamnar där den ska, utan att spilla ut på kanterna. Därför slipper du tejpa när du ska måla. Med Point & Paint får du ett proffsigt resultat på en gång. Hörnor, golvlister, vinklar och vrår i en enkel match och till och med oregelbundna väggar är enkla att måla med Point & Paint. Nu kan du äntligen måla utan att det blir ränder, droppar eller fläckar. Du får helt enkelt perfekta väggar direkt. Har du också förrådet fullt av gamla rollers, penslar i alla upptänkliga modeller och storlekar? Passa på att städa ur dina gamla målarpenslar, för hedan efter behöver du bara ett målarredskap. Point & Paint.